14 14 14 Boje Färger Färger Snieg je bjel Snön är vit Snön är vit Sunce je žuto Solen är gul Solen är gul Naranča je narančasta. Apelsinen är orange. Apelsinen är orange. Trešnja je crvena. Körsbäret är rött. Körsbäret är rött. Nebo je plavo. Himlen är blå. Himlen är blå. Trava je zelena. Gräset är grönt. Gräset är grönt. Zemlja je smeđa. Jorden är brun. Jorden är brun. Oblaci su sivi. Molnet är grått. Molnet är grått. Gume su crne. Däcken är svarta. Däcken är svarta. Koje boje je snieg? Bjele. Vilken färg har snön? Vit. Vilken färg har snön? Vit. Koje boje je sunce? Žute. Vilken färg har solen? Gul. Vilken färg har solen? Gul. Koje boje je naranča? Narančaste. Vilken färg har apelsinen? Orange. Vilken färg har apelsinen? Orange. Koje boje je trešnja? Crvene. Vilken färg har körsbäret? Rött. Vilken färg har körsbäret? Rött. Koje boje je nebo? Plave. Vilken färg har himlen? Blå. Vilken färg har himlen? Blå. Koje boje je trava? Zelene. Vilken färg har gräset? Grönt. Vilken färg har gräset? Grönt. Koje boje je zemlja? Smeđe. Vilken färg har jorden? Brun. Vilken färg har jorden? Brun. Koje boje su oblaci? Sive. Vilken färg har molnet? Grå. Vilken färg har molnet? Grå. Koje boje su gume? Crne. Vilken färg har däcken? Svart. Vilken färg har däcken? Svarta.